God morgon och välkomna till en ny vlogg. Nu är vi framme i Bangkok och idag så kommer vi gå till en stor galleria och se om vi hittar något att köpa med oss hem. Jag ska visa er vår utsikt, sen ska vi gå ner till frukosten. Nu är det ju motljus så att man ser lite dåligt, men i morse när jag vaknade då var det väldigt fint, och det är väldigt fint nu också. Man ser ju alla höga byggnader. Precis här nere nedanför, där, så är det en marknad. Där åt vi middag igår kväll efter att vi hade landat. Nu ska vi röra oss ner mot frukosten. Jag tog lite dumplings där också, cornflakes, äggröra, macka, eller bröd och croissant. Och där har vi nästan liknande frukost, men ja, nu kör vi första rundan. Åh, vilken frukost. Är du mätt? Ja. Jag med. Den var jättegod, det fanns verkligen allt möjligt. På slutet hittade vi även sushi. Jag tog två stycken, men den hade bara gurka i, så det var ingen hejdare. Ja, nu ska vi gå upp till rummet och så får vi se vad som händer sen. Nu har vi bytt om och Dennis ska gå och klippa sig om det är öppet här nere. Och sen så ska vi gå till ja, några gallerier här längre bort. Det märks verkligen att vi är i en storstad nu, för att vi kan inte bara gå över gatan så här. Som vi har gjort tidigare, utan nu måste vi ta broar över för att komma till andra sidan. Shit! Alltså, kolla trafiken. Helt galet. Vi kommer hit till Platinum Fashion Mall, så nu ska vi se om vi hittar något spännande att köpa. Center. Han borde komma när som helst. Det är mycket trafik, så att han skrev precis att han satt fast i trafik, men han dyker upp när som helst. Vi är här utanför MBK Center och jag ska gå in och såg att de har en sån här ring. Idag klockan 6. Så idag klockan 6 har Dennis tagit reda på. Ska de ha ja, lite matcher här och så. Men nu ska vi gå in här på gallerian. Var ska vi börja? En butik med massa fina klänningar. Lite trångt, men jag gillar den. Vi har gått runt i en person ett tag och jag börjar få till lite fötterna. Vi sitter nu och ska äta mat. Det är KFC. Vi sitter på en rosa och fin tuk-tuk. Och ska åka tillbaka till hotellet och hämta kort. Alltså man kommer ha kort, vi behöver ta ut mer pengar. Sen ska vi tillbaka. Jag ska gå runt MBK själv och Dennis ska kolla på någon Muay-match. Som de har där, så att det blir perfekt. A few moments later. Gud, vilken dag vi har haft. Vi har shoppat fast vi typ inte skulle göra det. Vi skulle inte handla så mycket, men nu gjorde vi det. Och Dennis har även klippt sig och han har tittat på en Muay-match. Och ja, det är ju typ det vad vi har gjort under dagen. Nu ska vi åka till en byggnad som är den högsta här i Bangkok. Jag kan inte uttala det, men jag tror det heter Mahana någonting. Jag skriver vad det heter här när vi kommer fram. Ja, nu åker vi.
Ser ni byggnaden? Jag vet inte, det är ganska mörkt. Det går inte för det är en tak där i vägen. Det här är Bangkoks största byggnad just nu. Bangkoks högsta byggnad just nu. Titta ut. Jag har redan fotat Dennis, så Dennis har fotat på mig, men jag tänkte visa er. Ser ni vad sjukt det här är? Det här är så galet. Och läskigt. Det värsta är att det finns här tre trappor här. Men sista trappsteget så är det lite luft emellan. Så att man tror typ att man ska tappa, alltså inte balansen, men man tror att man ska tappa, man ska komma ner. Så galet. Vi tar trapporna ner. Eftersom att vi inte orkar vänta på hissen. Det är två hissar. Först är det den där snabba. Sen är det en hiss som är lite kortare. Vi rullar ner här. Ja, får man i alla fall ha med sig barn. Så har ni barn får ni komma med barn. Vi såg ett barn där. Det här var verkligen en upplevelse, så har ni möjlighet att komma hit, gör det. Det var riktigt, riktigt bra. Nu ska vi gå hit med någonstans och äta. Vi ska ta tåg till vårat matställe, eller ja, vi ska äta där vi bor. Så vi ska ta tåget, jag har aldrig åkt tåg här, det här ska bli riktigt kul. Vi ska hit, till Shitlong, och vi är just nu här va? Ja. Oh my god, så kul! Jag har inte gjort det här. Vi ska till Two National Stadium. Oj, oj, oj. Det här är verkligen en upptäcktsfärd. Jag har en åk- eller tunnelbanekort. Skytrain. Skytrain till och med. Oj, någon kan. Där kommer den! Tunnelbaneklockor. Shitlong! Okej, nu ska vi gå ut. Nu kollar vi hur man gör. Man lägger in kortet där. Och så får man gå ut. Woho! Nu har vi kommit fram här till Neon Market. Vårt hotell ligger där bredvid. Vi ska hitta någon att äta här. Nu är alla nöjda. Jag har min papayasallad, jag har fått mina vårrullar, Dennis har fått sin kyckling cashew nut. Och just det, dina hot wings saknas. Alla är inte nöjda än, men snart. You're the one for me. Jag var så trött igår när vi kom tillbaka till rummet. Somnade innan jag hann avsluta den här vloggen. Idag är i alla fall vår sista dag här. Så jag ska packa och så. Igår på kvällen så var vi på Mahanakon. Bangkoks högsta byggnad som är 314 meter. Uppe på baren så har de ett glasgolv som man kan se neråt mot staden. Och det var riktigt, riktigt läskigt. Men jag vågade faktiskt ta mig ut dit. Så är ni i Bangkok, åk dit. Och... får vi se om ni törs gå på glaset. Tack för att ni har tittat på den här vloggen från Bangkok. Och har ni några frågor eller så, skriv ner i kommentarerna så ses vi i nästa video. Hejdå!